Och Christian, du ska ju stanna kvar och vara med i panelen. Och sen har vi Karin Åberg Wern från Värmlands museum, Daniel Rosqvist från Tekniska museet och Robert Sihärl från Nordiska museet. Välkomna. Vi har 20 minuter, vilket är jättekort om tid. Och ni har alla fått tre frågor mejlade till er. Har ni dem till hands? Yes. Ja, jag kan dra igenom dem, men hur samarbetar man på bästa sätt för att komma fram till rätt lösning? Fråga två. Hur stärker vi mognaden inom museibranschen för att våga sig på nya former av museiupplevelser? Och fråga tre. Hur mäter vi nyttan av satsningarna? Hur vet vi att vi har lyckats och träffat rätt? Och vi tänkte göra så här för att det inte ska bli alldeles för upphackat, att ni får 5 minuter var helt enkelt. Om det känns okej. Okay. Men Daniel, har du lust att inleda? Och om ni har möjlighet att snegla på mobiltelefonen, men jag ska försöka att flagga när det är 1 minut kvar. Absolut, jag kan börja. Hej allihopa, Daniel Rosqvist, Tekniska museet. Jag går direkt på frågorna, tänker jag, eftersom det är sånt om tid. Så får ni ställa mer frågor sen i chatten kanske. Och jag tänkte vända på dem lite här, vi har fått tre frågor, men jag skulle vilja börja med att svara på frågan: hur stärker vi mognaden inom museibranschen för att våga sig på nya former av museiupplevelser? Jag tycker det är en jättebra fråga, för jag tycker att det är viktigt att vi inom den här branschen vågar göra nya saker, för det finns liksom man vill ju ha en unik upplevelse, tycker jag. Jag tycker inte det finns så stor poäng i att liksom reproducera sånt som andra har gjort. Då kan man istället hyra in de här grejerna som vi har fått presenterat för oss tidigare här under konferensen. Om man vill ha något som redan finns, så att säga, tycker jag. Då vet man ju att precis vad man får. Men med det sagt så tror jag liksom att om man vill göra någonting unikt, då gäller det också att ge sig själv bra förutsättningar för att kunna göra det. Och då behöver man gott om tid och då behöver man sätta ihop en bra grupp. Till att börja med så tror jag då att det är viktigt att få in rätt kompetens som kanske som projektledare eller som sitter med internt i det här. Antingen så har man en sån resurs internt, eller så kan man ju då kolla att det finns ju liksom frilansande konsulter och andra experter och sånt som man kan ta in. Men att man får in dem på insidan av organisationen tycker jag är en viktig grej. För att om jag ska göra någonting unikt, jag har jobbat med den här typen av frågor i kanske 10 år ungefär nu och gjort lite olika innovationsprojekt och sånt, då sätter jag gärna ihop en grupp. Nu kommer jag över till fråga ett här då. Hur samarbetar man på bästa sätt, museer och företag, för att komma fram till rätt lösning? Och då tycker jag att det är väldigt klokt att jag sätter gärna ihop en grupp med rätt kompetenser. Till exempel så har ni tidigare på en sån här konferens här med immersiva medier, så har Uppsala universitet berättat om vissa projekt som vi har gjort. Där jag jobbat mycket med dem. Jag tycker det var fantastiskt det som presenterades förut där från Skövde, liksom hur den typen av forskare och forskningsprojekt gärna vill ingå i den här typen av grejer, produktioner. Och där får man ju också in ytterligare en kompetens. Forskarna besitter ju ofta en utvärderingskompetens och en designkompetens, de som vill sitta med i den här typen av projekt. Och det öppnar också upp för möjligheter till finansiering. Så då skulle jag skapa en projektgrupp då, där man får in rätt kompetenser. Vi hade till exempel nu det senaste projektet som vi jobbar med nu, Uppsala universitet, men också ett scenkonstföretag. Och sen så tycker jag då att om man då kanske har ungefär, jag skulle gärna ha 3 år på mig att göra sådana här grejer, vilket man kanske har i stora museala produktioner. Och där jag får ägna första året åt att utforska och skapa en prototyp för att sätta ihop det. Är det rätt koncept? Är det rätt sak vi är på spåren? Och det är sista frågan. Hur mäter vi nyttan av satsningarna? Hur vet vi att vi har lyckats? Och jag skulle säga att det är väldigt, väldigt svårt att lyckas och göra någonting nytt och unikt. Och vara först med att göra någonting om man inte tillåter sig att utforska det här. Och tillåter sig att ha en ganska lång period utav prototyping och utforskande. Och där anser inte jag att det räcker med
det som du var inne där på, Christian, med workshops och så, utan det kanske är lite för lite, lite för kort när man säger workshops, utan där skulle jag hellre säga att man liksom lyckas på något sätt hitta finansiering så att man kan vara en konstellation som kan jobba ganska intensivt kring det här under ett halvår eller ett år eller några månader från insidan. Sen kan man fundera på det här då om man vill ha beställarkompetensen, där man kan liksom lägga till exempel då, som Christian är inne på, om de är en systemleverantör, då behöver man kanske inte ha med systemleverantören i prototypandet eller utvecklingen av konceptet, men då gäller det att man har rätt beställarkompetens så att man kan ta in dem på rätt tid i projektet så att de får vara med och att man verkligen har testat de här sakerna och att man har den kompetens som krävs för att testa det. Men man kan också jobba med dem och hitta pengar tillsammans med dem. Men då får man ju bevaka olika intressena. Vad vi som institutioner eller museer eller science centers eller så har för intressen. Vad forskarna har för intressen. Vad är de intresserade av egentligen i sådana här samarbeten? Och vad är en leverantör som ofta är ett aktiebolag eller vinstdrivande verksamhet som också har omkostnader? Och vi vet ju alla vad timkostnaden för sådana här personer är ganska höga. Det är de för universitet också. 15 sekunder kvar. Också. Det är de för universitet också, men det är oftast mycket lättare att frigöra en större sjok av tid i finansiering där. Ja, men jättebra, tack. Mycket bra inspel. Ja. Christian, vill du ta över där då? Absolut. Jag håller med Daniel om i princip allt. Jag kan ju inte ge samma inblickar som Daniel kan i och med att vi har lite olika utgångspunkt där. Men jag håller med han till 100% om att det optimala är ju om man som museum då, om man utgår från museum, har möjlighet att komma fram så långt som möjligt själva innan man kontaktar oss. Men som jag är inne på, att ändå släppa in oss, om vi nu pratar att man ska utveckla ett system till exempel, att komma med vår erfarenhet om vad som funkar och inte rent, om man pratar UX till exempel, att man kanske har en jättebra idé om man vet att det här konceptet funkar och fyller det man vill, men sen så kanske de interaktiva enheter man har tänkt sig att man ska använda, att de inte funkar för att lyfta upp det syftet man har. Så det är viktigt att i alla fall släppa in den man har anlitat som leverantör i de tankarna. Men sen så kanske vi som leverantör inte kommer med något bättre förslag, eller att det förarbetet som man som museum har gjort är perfekt från början. Och det uppskattar ju vi också. Och det som jag var inne på, som är svårast för oss att arbeta med, det är när vi inte får se innehållet förrän systemet är klart. Då blir det ofta inte bra. Liksom, att vi har bara fått veta, skapa det här utifrån de här ramverket som vi har tagit fram och det ska ha det här temat. Och då får vi göra så mycket spekulationer kring vad för innehåll som ska stoppas in i det här systemet. Och det blir ofta inte bra. Så ja, det är väl lite på fråga ett, att kommunikation under hela systemutvecklingens gång och mycket bollning fram och tillbaka, det är det bästa, tycker vi. Och gärna att man gör workshops och sånt tillsammans och liksom har avsändningsmöten planerat under hela förloppet. Jag håller också med Daniel om att på fråga två där, att det är väldigt viktigt att våga. Jag tror att det är svårt att hitta på något helt själv, men det är väldigt viktigt att liksom våga se vad andra har gjort och vad man gör om runt i världen. Och liksom tänka på sätt hur man kan lyfta in det för att kanske lyfta fram något som man, något som i vanliga fall kanske bara brukar sitta i en monter i ett museum. Liksom hur kan vi förstärka den här vasens utseende? Liksom? Eller vad kan man berätta om den här vasen utan att bara gå fram och titta på den och läsa en text? Med teknik så kan man göra så mycket mer. Jag postade frågorna i chatten där, ifall det är några av deltagarna som inte har frågorna framför sig, så ligger de i chatten när vi säger så här, fråga ett och fråga två och fråga tre. Ja. Och kommentera gärna i chatten. Och på fråga tre så kan jag gå in på en lite mer så här konkret
grej som man kan göra liksom. Vi får ju bli ofta förfrågade, ofta i lite för sent, men om man kan mäta liksom rent statistiskt hur många har klickat på det här systemet eller hur många har tagit sig igenom hela flödet och hur många har, det är en typ av mätbar statistik som man kan implementera när man gör system. Det ger ju ofta dock inte svar på om man har lyckats eller inte. Det säger ju något om man har använt det eller inte, men sen så det bästa är ju att fråga personer, alltså om man verkligen ska veta vad folk har tyckt. Sen kan man ju göra utvärderingar innan man implementerar ett system, lite som Daniel var inne på, att det bästa där är ju att ha tagit fram en väldigt hi-fi-prototyp som man har testat på grupper av människor för att se om man faktiskt fångar de känslor som man kanske vill, eller att man lär ut det man vill lära ut. Liksom. Så en kombination av att faktiskt kunna se statistiskt, det är jättekul att liksom ge något typ av facit, men ge inga svar på vad man faktiskt har upplevt när man har tagit sig igenom en spelupplevelse eller varit i en utställning eller vad som helst. Det kräver ju någon typ av att man får uttrycka med ord vad man har upplevt. Liksom. Ja, men tack. Nu, tiden rusar iväg. Jättespännande. Men då bollar vi över till Robert, tänker jag, för ni har ju väldigt mycket in-house-kompetens. Och har väl kanske inte bara lagt ut hela produktionen, utan det kanske delar ni jobbar med och beställer. Hur funkar det? Apropå jobb, hur man jobbar med leverantörer. Ja, jag hoppas ni hör mig. Och, ja. Det var en bra fråga, Kajsa, för det stämmer. Vi jobbar rätt mycket internt. Vi har faktiskt jobbat med Spree bland annat i vår senaste studie. Så att, jättebra frågor också. Jag håller med om allt ni säger här. Det jag tänker, i och med att vi också har lite mer att vi jobbar. För oss är det superviktigt att gifta alla saker, teknik och innehåll. Och vi ser att det blir bäst när man gör det. Det tycker vi är den största bristen på andra museer. Nu menar jag inte i Sverige utan generellt. Att antingen är innehållet jättebra och tekniken är dålig. Eller tvärtom. Sällan att det gifts ihop. Men det finns otroligt bra museer i omvärlden, både i Sverige och internationellt. Framförallt internationellt har lyckats med det här. Så det ni säger, omvärldsbevakning. Stå på jättars axlar, det är så vi kommer framåt. Vi behöver inte uppfinna hjulet. Men vi vill ju också skapa någonting unikt. Och då, det är där giftermålet med vårt innehåll och tillförande av någonting X-faktor behövs. För vi vill göra vi har målsättning att göra någonting extraordinärt för besökaren. Och då behöver vi samarbeten med fantastiska kollaboratörer för att få nya vinklar, göra omvärldsbevakning, och vi behöver också internt jobba ihop oss i ett team. Och det teamet har vi kommit fram till behöver vara på tvärs, och man behöver ha alla de här allt som gör ett bra samarbete. Men framförallt, alltså, jag behöver inte nämna allt det, men det, jag tror en grundplatta är viktig för att få är att man gör gemensamma resor, om man har budgeten då. Gemensamma resor eller på något sätt gör, det kan också vara lokalt, att man går till saker, platser och tittar på saker gemensamt så att man får gemensam referenspunkter. Det är superviktigt för oss. Vad mer? Ja, om man ska göra någonting extraordinärt så måste man ha tid och budget, och det måste börja upp i leden. Det är det viktigaste, man glömmer lätt det. En anledning till att vi har börjat göra bättre saker är för att vår ledning har gett oss tid och pengar. Man vill ha ännu mer pengar, men vi fick faktiskt 3 år senaste projektet, och jag tror 9 miljoner i budget plus egna personalkostnader som är hos oss är stor viktig del. Jag vet inte hur mycket det var, men vi jobbar i 3 år på heltid, 5 pers i princip, plus kanske 50 till 100 andra personer.
Och kollaboration, vad mer vill ni börja? Hur vet vi nytta? Det är svårt och man behöver försöka göra iterativt. Och det är en hel metod om att jobba iterativt, ta in fokusgrupper, göra enkäter, försöka göra tester oftast pragmatiskt. För vi har, tyvärr hinner vi ofta inte göra riktiga tester. Även om vi har målsättningen och ska göra det, så det är alltid någonting som kommer i vägen. Men då kan vi prova på kollegor, på kollegors barn, få in några som vi känner så här. Under covid så var det så här, panik, hur gör vi? Ja, men vi tar in folk som, ja, det funkade, men det var superkrångligt. Så testa, liksom, skicka ett spel hem till någon så här. Ja, men det går inte att köra på den här datorn, den här prototypen. Skicka hela datorn till den personen. Vi gjorde så, vi skickade en dator till vår utvecklare i Göteborg. Så här, det här datorn ska vi utveckla på. Ja, så vad mer? Ja, hur mäter vi nytta? På slutet, för att få en feedback loop, så vet jag att Smithsonian kräver av sina producenter att stå ute i utställningen, jag tror att det är 10% av sin tid, alltså hela projekttiden, säg 5-10% av den tiden ska stå i utställningen, dela ut enkäter och prata med folk om vad de tycker. För att få en feedback loop. Jag tror väldigt mycket på det. Vi gör inte det, men jag tror det. Feedback loopen är det viktigaste, brukar vi säga. Kompetensen hos oss ska vi ha internt. Och det som inte är det viktigaste ska vi ta in från andra. Det är en målsättning. Ja. Är tiden ute? Jättespännande, tack. Och det är så roligt att se hur olika man jobbar med olika förutsättningar, och det är också väldigt, väldigt brett spektrum av projekt som vi har sett under de här dagarna. Ja, men tack. Karin, är du redo att kommentera? Du får slutorden här. Mikrofonen. Så då, nu så kanske jag hörs. Jag får slutordet. Jo, nej, men det här är lite intressant, och det är lite intressant också att höra från olika typer av museer i olika storhetsklasser, kan man väl säga. Där jag jobbar nu så är vi inte så stora. Vi har tre saker vi behöver för att genomföra bra projekt. Det är tid, pengar och kunskap, säger jag. Och det här ser ju ut olika på olika ställen. Men om jag tittar på den första frågan, hur samarbetar man på bästa sätt mellan museer och företag för att få fram en lösning, så är det flera saker som ni redan har nämnt som jag skulle vilja trycka på. Dels så det som vi har inom oss själva, vår egen kompetens, så är det ju kunskap. Vi kan ämnena, vi kan innehållet. Och om vi definierar i början av projektet det här, inte vad vi vill ha, men vad är det vi ska förmedla och berätta om. Det är jätteviktigt att vi har en klar bild över detta och att vi håller i det. Ibland har vi lite lätt att bli förförda av olika tekniker och vi liksom seglar iväg och projekt och hamnar någon annanstans. Men att vi håller i det där, vad är det som vi vill med det här projektet? Det tror jag är jättevärt viktigt. Och det kan vi ju få bland annat då genom en bra omvärldsanalys där vi tittar på olika möjligheter och olika exempel på andra ställen i landet eller internationellt. En annan viktig sak som man får ta in i den här första delen är också, vad är det våra brukare, de som ska ta del av det här, vad är det de vill egentligen? Hur ser våra besökare ut? För det ser ju olika ut på olika platser, på olika museer. Vilka är det här egentligen? Och den kunskapen har vi bara vi också. Den här andra frågan om hur man stärker mognaden. Det är jätteviktigt i projektet att man har den här öppenheten, att man vågar prova, att man vågar vara öppen i en dialog genom workshoppar eller på andra sätt. Och här är en nyckel, tror jag, att vi också måste tillåta tillräckligt många, kanske mest tidsresurser. Och att man också måste våga misslyckas. Det är bara genom att liksom testa och prova och se om det funkar eller inte som vi kan växa av den här erfarenheten och någon slags mognad. Så att testa om man har en prototyp eller om en pilot med brukare med andra mindre eller större sammanhang. Men för att få den här feedbacken då och inte se det som ett
oftast har vi ju väldigt begränsat med tid och en deadline när saker ska vara på plats. Men att man tar till tiden så att en sån här period av upp- och nedgångar kan finnas med. Och det sista, hur mäter vi nyttan av satsningarna? Hur vet vi att vi har lyckats? Just med tanke på de här med innehållet. Jag överhörde en konversation en gång på, eller överhörde, det var någon som återberättade på 90-talet om ett samtal på 70-talet om vad museer egentligen var vi höll på med. Ja, vi är ju den tyngre underhållningsbranschen, var liksom slutklämmen på det här resonemanget. Och så är det ju fortfarande. Vi vill ju engagera och vi vill ha människor som ler där de lämnar oss och har upplevt det här som vi har presenterat för oss. Så det är de där leendena vi vill åt. Egentligen så är det, vi är jättebra på, eller halvbra åtminstone, på att mäta hur många har klickat, hur många har kommit in genom dörren, hur många har ätit i restauranger och allt som det är så jäkla intressant egentligen. Utan det är de där leendena och aha, wow, faktum, insikterna som är viktiga. Ja. Ja. Tack. Ja. Det var en väldigt snabb genomgång och stort tack till er för denna expresspanel kan man väl kalla det för. Jag skulle ju vilja skicka med till er som ska arrangera träffarna framöver att formatpanel är ju jättespännande. Väldigt roligt att ta del av era erfarenheter och tankar.